Ni som har tittat på Nyhetsmorgon under helgerna i sommar har ju kunnat se när jag får testa olika typer av träning. Bland annat har ju systrarna Kallor fått mig att springa upp och ner i trappor här på TV4. Jag blev ganska andfådd. Och häromdagen då körde jag träningspass tillsammans med Marcus Olausson. Och för den större publiken så är han mer känd som den här karaktären Hercules i Gladiatorerna. Vi kan väl säga att vi var på lite olika träningsnivå kände jag när vi gymmade ihop här. God morgon och välkommen hit. Tack. Jag har fortfarande lite träningsverk så jag ska sätta mig lite försiktigt här. Ja, men skönt. Du är inte lika blond nu som du var på bilderna här. Nej, nu är jag mer tillbaka till min normala hårfärg. Hur var det när du skulle då... Du fick gå in i en annan roll, i en annan karaktär. Vad skiljer dig från Hercules? Förutom håret så... Men, egentligen inte så jäkla mycket. De bygger mycket karaktärerna på hur... Ja, något personlighetsdrag, och så fick jag en lite snällare karaktär som är relativt glad. Så jag tycker att det passar mig ganska bra. Hur hamnade du överhuvudtaget i det här programmet? Ja, alltså det var ett bananskal eller en räkmacka. Jag sökte faktiskt som utmanare för det är väl 5 år sedan nu då, ungefär. Och så ringde de upp och frågade om jag inte ville komma på uttagningen som gladiator istället. Mm. Och så kom jag dit och så var jag väl lite annorlunda kanske gentemot de haft tidigare. Inte riktigt lika stor, kanske lite snabbare. Och så slutade de att de ringde upp mig och erbjöd mig att vara med. Men att jag då skulle bleka håret, vilket var lite av en... Skon klämde lite där i början, men det uppenbarligen gick det ju vägen. Ja, ja. Men du, träning har ju varit väldigt viktigt för dig hela tiden. Då började jag med handboll och så. Mm. Och ja, det är väl där egentligen din träning började? Ja, men precis. Jag höll på med en del sporter när jag var yngre. Men sen så tog handbollen över. Jag gick till idrottsgymnasium i Göteborg. Spelade i Sävehof och Keim när jag låg lite sen. Och sen så blev det en vända ner i Italien innan jag slutade. Mm. Sen har du sagt att du tycker att den här träningen har ju gått liksom som en röd tråd. Alltså träning, att man tänker på ett ganska sunt liv. Och sen har du en annan karriär än också. Du är ju faktiskt läkare. Ja. Hänger det här ihop, tycker du? Jo, men det gör det väl lite. För när jag slutade med handbollen relativt ung så började jag jobba utbilda mig till personlig tränare. Och så började jag jobba med det. Och sen så kände jag att fast jag vill kunna mer än det här, jag vill kunna det djupare. Och då var tanken från början när jag började läsa till läkare att jag skulle bli ortoped. Sen har väl det ändrats lite efter i och med utbildningen och att man har börjat praktisera. Och jag har också varit ute och jobbat nu 1,5 år så har väl inriktningen ändrats, men hälsotanken är ju kvar. Mm. Och hur, när du har jobbat som läkare, vad har du haft för inriktning nu? Jag har varit 1 år på barn här på Sachsska då, som är Södersjukhusets barnakut. Och där var jag 1 år. Och nu så håller jag på med min allmäntjänstgöring på Södersjukhuset. Mm. Vad tycker du om att Hercules springer runt i läkarrock? Ja, rocken är ju i stort sett förbjuden nu för tiden. Men positivt skulle jag säga. På barn var det jätteuppskattat. Och det var snarare bara att det gynnade mig i mötet med barn. Sen så är det långt ifrån alla som känner igen mig. Men det är ändå ett gäng som gör det. Och det är en sån tacksam dörr som öppnas. Mm. Och på vuxensidan så har jag inte hört någonting negativt hittills. Du, som läkare då, tränar vi för lite? Rör vi på oss för lite i Sverige? Ledande fråga, ja, skulle jag säga. Hela den här fitnessboomen och träningsboomen som kom nu för några år sedan och som fortfarande håller på, va? Där har man ju sett i studier att man predikar det lite för de redan frälsta. De som redan tränar, de tränar mer, medan de som inte tränar, vi får inte dem i aktivitet på samma utsträckning som man kanske hade hoppats. Mm. Så generellt sett så ska jag nog säga att vi tränar för lite, ja. Många tycker att det är väldigt besvärligt att träna. Vi ska titta på några bilder när du och jag tränade häromdagen, vilket jag då fortfarande känner av i kroppen, men inte så konstigt. Jag vill ju försöka i alla fall komma ikapp. Och då sa du till mig, vi ser lite grann att det finns rätt många av de här övningarna som vi körde här. Det är ju sånt som man kan göra själv, man behöver liksom inte vara på ett gym till exempel. Nej. Vad gör vi här till exempel? Vad gör du? Filmade jag bara. Ja, du gömde. Nej, men det första var en liten mask med armhävningar och upphopp. Och nu kör vi en liten handbollsinspirerande löpövning här. Helt enkelt bara för att få med lite tredimensionalitet i det och röra oss i olika riktningar och prova på. Och sen majoriteten av de övningarna vi tog med var just för att man ska kunna göra dem hemma. Uh-huh. Och för att få upp pulsen. Du kan komprimera och få in det på ganska kort tid. Mm. Hur mycket behöver man träna varje dag då, tror du, för att må bra? Nej, men det finns ju en del studier som tyder på att en halvtimme om dagen räcker, men då behöver det inte vara så jäkla högintensivt, va? Utan då räcker det kanske med att köra någon lång promenad eller liknande. Men rör man på sig en halvtimme per dag så är det ju bra. Mm. Men du som har tränat mycket, du har ju också sett förstås på gymmen att det finns en del som blir stora med otillåtna knep. Och hur tänker du kring det som läkare? För det finns ju steroider och allt möjligt.
Alltså jag är ju generellt sett väldigt antidroger. Jag jobbar även extra på beroendeakuten här i Stockholm, så jag ser lite baksida med de här grejerna. Mm. Och jag kan tycka att just i det samhället vi lever i idag med sociala medier och liknande, det är mycket barn och ungdomar som går in och kollar och så visar man en snedvriden bild av någonting som är ouppnåeligt och som dessutom är skadligt. Och det är klart att det har negativa effekter. Mm. Jag bad dig komma med några tips på hur man kan leva lite sundare nu när hösten kommer. Här. Ja. Och du har 3 stycken goda råd. Så ta och titta på dem. Vi gjorde som en liten lista. Ha med träningskläder. Vad menar du med det? Jo, men det var ju så när vi pratade lite där. För en av de vanligaste frågorna jag får är hur hinner du med? Jag har en dotter som sitter hemma och kollar på det här nu. Och jag jobbar. Och ett av de sätten som jag har för att liksom lyckas, det är att jag alltid är med mig träningskläder i stort sett. Går jag till jobbet så packar jag alltid med mig träningskläder i väskan. Och liksom aktivt leta tillfällen att träna. För då blir det så att ska jag åka hem emellan om tillfället uppstår, då har jag bränt dem 45 minuter när jag kanske hade på mig. Medan så har jag med mig grejen och helt plötsligt så är jag led 45 minuter, men då passar jag på att ta mitt pass då. Ja, så även om det är en liten stund så är det bättre än inget. Definitivt. Vardagsmotionera, vad är det? Nej, men det är också det här att till exempel promenera till jobbet eller promenera hem från jobbet, ta trapporna istället för hissen. Jag själv bor en 5-6 kilometer ifrån Södersjukhuset och på morgonen, handen på hjärtat, så orkar jag inte springa eller promenera dit. Utan det är så att jag tar bussen dit, jobbar klart och så sen så brukar jag, om jag hinner, gå ner och gymma efteråt. Men även om jag inte ska hinna träna efter jobbet så springer jag alltid hem eller promenerar hem. För då får jag en rask promenad på en 5-6 kilometer, så får man alltid in det. Bra tips. Sen grönare kost. Mm. Och där kan jag tycka så att generellt mer grönsaker, både ett hälsoperspektiv och ett miljöperspektiv, så är det bättre om man kanske skippar den här röda köttsteken eller liksom nötfärsen för att äta veggo någon dag i veckan. Och det är ju en trend som också är på väg uppåt och som är bra. Mm. Och det är bra att dra ner på kött om man säger så? Ja, det finns en hel del studier som tyder på det. Sen så personligen så exkluderar jag det inte helt. Jag tycker fortfarande det är för gott, men jag har ändå skurit ner på det ganska rejält. Tack snälla Marcus för att du kom hit och gav oss lite bra tips här nu inför hösten. Och idag